Den största utmaningen det var att verkligen få till den här robustheten, livslängden. För att nå i mål med produkten så har det ju varit väldigt kämpigt. Det har varit blod, svett och tårar för att komma dit vi är idag. Projektet är ju den nya drivlinan. I och med det så tar vi också fram nya tankar, både bränsletankar och SCR eller AdBlue-tankar då, som min grupp ansvarar för. The biggest challenge was to meet the very high strength requirements. It has been really, really tough to do. The new revolutionary parts for the chest, they are the result of a lot of studies, investigation, and hard work. It brought to the system more strength, but it was also a big challenge because we needed to start to think in a new way. We needed to start to investigate the strength of the system using these new shapes. Det första provet vi gjorde i skakriggen var katastrofalt dåligt. Då visade det sig att den prototyp vi hade gjort, den höll inte alls. Och när man får ett sånt här stort bakslag så är det naturligtvis väldigt jobbigt. Men efter ett misslyckande så är man ju nedslagen i kanske 5 minuter. Det är så länge man kan sörja. Och sen är det bara att starta upp igen. Och det är kulturen på Scania. Man måste våga misslyckas. Annars kommer vi inte göra världens bästa lastbil. Det har inte varit en enkel resa att få till ett så bra tankprogram som vi nu har. Det har varit ett högt tempo, ibland sömlösa nätter. Men för att lyckas med ett sånt här projekt så krävs det ju ett stort engagemang. Och det har ju alltid, tror jag, funnits i våran sinnesbild att vi bara ska lyckas med detta. När jag var liten så byggde jag väldigt mycket Lego. Det är kanske där mitt intresse för mekaniska saker började. Det är viktigt för mig att vi gör den bästa produkten som vi kan göra. Jag känner mig stolt över att vi har lyckats få fram en produkt på så kort tid som det blev. Och man blir lite som ett barn på julafton igen. Ett tag så undrade jag om det här skulle gå överhuvudtaget. Men på något sätt så har vi lyckats. It's really special when you do things that work. Even more if you do things that are worse to the environment and to the world. So I'm giving my small contribution for a better world. Det jag är extra stolt över, det är ju vad vi har lyckats åstadkomma tillsammans i teamet. Att vi har lyckats åstadkomma och få till en så bra produkt. För mig är den stora stoltheten när jag får se den här fantastiska lastbilen åka förbi ute på gatan. Jag fick nästan rysningen. Nej, men det är extra härligt att liksom veta att det där har jag och mina fantastiska kollegor bidragit till.